Heat nummer 2. Göran Arvidsson, Lars-Göran Forsberg, Dennis Strömholm, Martin Liljeblad, Rickard Klickstedt och Claes-Åke Eriksson. Och då har vi 30 sekunder och där har vi fältet iväg. Så ska vi se vem som är snabbast iväg. Ja, det går inte att snurra den där medan han körde på. Han körde ner alla skyltar och alltihopa här. Vi har andra plats Claes-Åke Eriksson och den tredje har vi Arvidsson där bakom Forsberg. Sen har vi Klickstedt. Absolut sist i fältet, Dennis. Ska vi se då Strömholm och Björka och Matrik Garberg. Han är en riktig publikåkare. Då är det i tätligt Claes-Åke Eriksson. Han leder för Liljeblad Arvidsson. Och så får vi sidan Klickstedt. Forsberg. Det är inte enkelt att åka bakhjulsdrivet där. Kunna hålla idealspåret. Vi får en svart flagg på någon. Vi har 7 poäng på